Och sen hoppas vi på att vi har gjort ett bra jobb och kastat saker som inte skulle rita sig så snabbt som möjligt. Principen då för den här shaden, här är inte så mycket som behöver sägas på denna bilden egentligen, men principen är egentligen att vi skickar in en position och ut vill vi ha någon sorts djup. Och djupinformationen ska vi sedan använda för att färglägga pixeln så att vi får de här gråskalorna. Utan nästa bild. Och vertex-shaden, den är rakt upp och ner ganska enkel, den gör den vanliga världstransformen, den gör projekttransformen, den gör världstransformen. Sen så plockar den ut var vi tittar och jämför djupet och räknar ut var är objektet i förhållande till nuvarande kamera, det vill säga var, hur långt bort från ögat är objektet som vi ritar nu. Den informationen går sen vidare in i pixel-shaden som är på nästa bild. Och djupet returneras som en gråskala. Så pixel-shaden blir extremt enkel för den i princip får in ett djup och det används i RG och B-kanalerna som får en gråskala på djupet och pixel. Så den pixel-shaden är busenkel. Nästa. Occlusion color loopen då. Jag ska som sagt inte gå alldeles för djupt detalj på detta. Det kan ta hela kvällen men det har vi inte tid med. Men den går i princip igenom alla objekt i världen. Den går alltså igenom hela högen med objekt. Den här heter Object Q, men den är faktiskt en standard map. Den blir upp lite här. Här standard multisetter, förlåt. Och det multisetet går igenom då, loopar över. Vi skickar ner information om objekten i Occlusion Color-algoritmen som testar dem ut de här förrenderade, förenklade gråskalorna. Det där testet blir ganska enkelt. Därför att om vi skickar ner objekten, så skickar vi inte ner objekten i sig, utan vi skickar faktiskt ner en sfär som omsluter objektet. Ta den här kolaflaskan. Ta en bounding sphere på den, så vi har ju en sfär som går runt den precis så här. Det betyder att hur jag vänder och vrider kolaflaskan så kommer den vara innanför den sfären. Och då vet jag att om den sfären är dold i rymden, så kan ju inte kolaflaskan synas heller. Det blir lite fel i en sån algoritm, men sedan blir det enkelt att skriva. Plus att den funkar alltid också för att jag vrider flaskan. Och vad jag gör är att jag skickar ner information om vilka sfärer som omsluter mina objekt. Så jag testar dem mot gråskalebilder. Och här kommer tricket om det här med H-et i Hierarchical Occlusion Mapping. För H-et i Hierarchical Occlusion Mapping, det har alltså att göra med hur man gör de här testerna. För att om man går till kan gå tillbaka några slags här. Titta på den lilla gråskalbilden. Så man in på den. Nu vet jag tyvärr bara den versionen av den. Men om vi tänker oss den här. Så gör vi en version av den när vi nersamplar den, det vill säga tar den och gör den hälften så stor. Och så gör vi en som är hälften så stor som det är, och så vidare och så vidare, tills vi ner på en enda pixel. Sen väljer vi den av de här bilderna där den här sfären är lite nog att den bara är 4 pixlar. Då behöver vi nämligen bara testa 4 pixlar i bilden och ta reda på om någonting syns. Det är så Hierarchical Occlusion Mapping funkar. Väldigt effektiv algoritm. Jag har implementerat den i CPU:n, jag kör den på processorn. Men den skulle teoretiskt sett kunna köra väldigt effektivt på en GPU också. Då kör den som en shader. Vi kan gå framåt igen. Tillbaka till där vi var. Hoppa vidare. Okej. Så som sagt var, standardbiblioteket går att använda till massor med fräcka saker när man ska bygga effektiva saker som grafikmotor. Om man nu vill nöra så djupt som jag har gjort här och verkligen skriva grafikmotor själv. De flesta vill kanske inte. Det finns en hel del annat i den här motorn också, så vi kommer att se lite grann när vi tittar på filmerna sen. Men jag vill bara nämna just den här featuren, för den här blev ganska rolig att skriva. Det var ganska skojkod. Och den här visar en annan grej också. Terrängen är ju segment. Den är alltså, varje sån här segment är ett terrängobjekt som ritas. Och som vi ser i den här bilden så ritas ett terrängobjekt som är nära kameran. Nu befinner vi oss ganska högt upp. Men objekt som finns nära kameran ritas med högre detalj än objekt som finns sig långt bort. Är de riktigt långt bort så ritas de med riktigt låg upplösning, för vi behöver inte mer.
Och det där har jag gjort, för att göra det där snabbt, har jag gjort så att motorn håller alltså olika versioner av ett objekt. Och sen så har jag skrivit en algoritm som ser till att de är hopsydda i kanterna här. När de genereras. Så att de alltid passar ihop. Det där är nämligen ett av problemen man har med just det här med varierande detaljnivå. Att man har objekt som ska sitta ihop och se snygga ut. Så kan det lätt bli skarvar mellan dem om man byter upplösning. Och då gäller det att skriva någonting som... I det här fallet använder jag solfjärdsformade vertexar för att sätta ihop dem. Det ser lite märkligt ut i denna bilden, men när man har texture maps på detta så ser det ganska bra ut faktiskt. Ser helt okej ut. Så det är ett ganska bra trick. Det har också lite annat här, Skybox. Någonting som inte alls pratat med vattenrenering. Det renderar... Vattnet är busenkelt i denna egentligen, därför att vattnet är egentligen bara en enda stor quad, alltså en gigantisk platta som ligger på en viss nivå, så jag kan inte ha fler olika vattennivåer. Och sen så renderas den med en shader som blandar reflektioner och brytning. Men det ser snyggt ut, men det är väldigt enkelt att göra. Ja, det var lite grann om den här motorn och lite grann om standardbiblioteket i kort form. Jag hoppas att någon fick någon idé här i alla fall. Nu ska vi se här. Leda till nästa bild. Jag ska se om det var något mer jag skulle säga innan vi... Just det. Två entry points för er som vill jobba med detta och vill prova på. Den ena är, som sagt, Apaches implementation av standardbiblioteken är jättebra. Det andra som jag vill ställa svag för är C++.com. Det där är en jättebra resurs, både för den som är helt ny på detta och vill börja jobba med och lära sig det. För det finns jättebra tutorials på denna sajten. Det finns också en väldigt bra referens till språket och standardbiblioteket som även alltså den som är van vid kan använda mycket. Jag använder den här sajten mycket för slutsaker. Ja, just det, hur var det när man gjorde detta? Eller vad heter det här anropet på den här typen? Jättebra referens och jättebra tutorials. Så den kan jag verkligen rekommendera. Den sista sliden då. Vill ni ha tag på mig på något sätt? Maila mig, få idéer. Jag hjälper gärna med era projekt, inte med skolprojekt. Det får ni göra själva. Det är som hela poängen, att man ska lära sig saker. Men har ni egna projekt, vill ni ha hjälp med idéer och så vidare, så hör av er. Jag går ner på denna mejladressen här. mats.s@live.se. Den läser jag flera gånger om dagen, så den är nåbar. Jag tänkte visa några bilder här också, eller jag tänkte lite YouTube-filmer som visar möten in action. Så jag kan få förklara lite grann vad som görs här. Och nu ska vår nätverkstekniker bygga om något nät här, tydligen. Snabbt. Ja. Vi har internet. Ska vi ha internet? Då ska vi bara gå till mina videos. Här är de där. Det tänkte jag ta några. Då får vi in till mina videos. Där hittar vi. Vi får köra de där. Vi kör internet. Vi kan börja med den som heter Specular Highlights. Se alla. Nej, där. Det kan jag mena. Det här är, om vi kör upp den på helskärmen. Ja, kör upp på så hög upplösning som den går. Det här är, nu syns det lite rött på projektorn här. Det här är en motorn som kör. Den kör väl i snitt ungefär 150 frames per sekund på den PC:n den kör på här. Vi släcker så. Ja, vi släcker här. Så får du köra den från början. Den kör i snitt ungefär 150 frames per sekund, men då fuskar jag i sig för det är ett riktigt bra grafikkort. Radeon HD 5970X2, det vill säga dubbla GPU-er. Och det här är i sig debug-mode också, så att man kör så många frames i debug-mode är ganska bra. Och som sagt, vattnet är en väldigt enkel effekt, men det blir väldigt snyggt. Jag pausar där. Där har ni en effekt till som också blir väldigt snygg och väldigt enkel att göra. Man gör en blend mellan vattnet och terrängen.
Det gör att man får inte den här effekten. I många spel så kan man se att en vattenyta ibland ser ut som man har klippt ut den med sax och lagt den där. För det är i princip vad man har gjort. Man har klippt den med terrängen där så ligger vattnet där. Och jag har gjort att jag har gjort en liten blend här så att de går över i varandra lite mer så man får lite oskarp kant där. Det blir mycket snyggare. Himlen, det är en enkel skybox. Det är så helt enkelt en gigantisk låda som följer med kameran så att den upplevs som att den är oändligt långt borta. Så att den är helt fäckel. Det är bara i princip GIF-bilder som är klistrade på den. Här ser vi terrängen som renderas. Terrängen är förresten också renderad från i grund och botten en gråskalekarta. Bara där vitt betyder väldigt högt och svart betyder väldigt lågt. Och sen så har den alltså genererat med terrängobjekten framme. Det görs av algoritmerna i uppstarten av. Och i verkligheten är det här då interaktivt. Man kan springa runt i den lilla världen och springa runt ungefär vad man kan göra i de här mötena än så länge, men det kommer väl mer så småningom. Det var det om denna videon. Jag har några andra som jag tänkte att vi skulle titta på också för att se på lite andra kul features i det. Om vi tar den här blendingen Lightmap. Kan vi ta? Här ser vi en lite kortare sekvens. Den röda kanalen innehåller i det här fallet information om var hur ljussättningen är satt. Om du pausar här. Så här har helt enkelt skuggning och ljusa partier är ljusa helt enkelt. Och den här biten, den är inte färglig alls för det är där skyboxen kommer att klippas in. Här ser vi den här bländningen jag pratar om. Alltså att det gröna är vatten. Och vi ser den övergång in i kullarna här. Vilket gör att vi får den här fina effekten på vatten. Jag kan titta på vilka fler vi har där. Det här är inte så intressant. Jag ville visa den här blendeffekten, hur den gjordes. Jag kan bläddra ner till... Här har vi en tidig version. Och den här visar på att den här vattenshadern, den har alltså väldigt många olika inställningar. Man kan ställa in det här vattnet väldigt olika. Det här har vi inte, den här blendeffekten. Den är inte pålagd här ännu i denna bilden. Men det är samma vattenshader, men det var några andra inställningar. Man kan få det här vattnet att se väldigt olika ut om man tweakar. Vattenkedjan så började jag med att titta på vattenkedjor som tutorial på nätet. Sen tog jag gick igenom hur de funkar och lärde mig dem ordentligt och skrev om dem från grunden igen för att de hade skrivit dem väldigt ineffektivt. Men den så här vatteneffekten är egentligen inte så svår att uppnå för det här är alltså bara en blend mellan det som speglas och det som syns igenom vattnet så blandar man dem. Lägga ner lite till, se om vi har någon till som vi längre upp förresten. Den kan vi ta, geolitmappen. Den här visar, det är lite svårt att se på den här, men därför att effekten blir så pass bra så att det blir svårt att se. Men om vi tittar noga på bergen här så kommer vi se att de byter detaljnivå när vi kommer närmare. Det är en del grejer som, där var det förändring. Och det här är helt enkelt här att vi byter vilket objekt vi ritar. Med ett mer detalj när de kommer närmare. Så det här går att göra. Och de byter med ganska hög, alltså det är ganska stor skillnad. För varje gång vi förändrar detaljnivå på ett objekt här så blir det alltså hälften så mycket detalj i det. Men när vi rör oss närmare det här så ser vi det knappt. Det går att göra så att det blir så pass bra. Det är svårt att se om effekten finns. Kan ta den. Det här är den förstudien jag gjorde som då, slutade med att jag faktiskt inte gjorde på det här viset. Rita volymer in. Alltså det här är ritat ut dem som ett demo bara. Men de här är alltså automatgenererade från terrängen. Det har haft en algoritm som tagit reda på att jag kan rita dem här. Den algoritmen var jättejobbig och slutade med att jag aldrig använde den. Men den här var rolig att skriva men slutade med att jag aldrig använde den. I den riktiga versionen så använde jag alltså terrängen själv när jag ritar de här occlusion-mapparna. Så den här har jag alltså letat fram från terrängdatan. Vi kan ta den sista också, vi kan ta Krieger och Kola också. De har alltså, någon har spelat Far Cry 1 så vet ni vad jag pratar om. Krieger och Kola stod på de här kolamaskinerna i Far Cry 1. Så vi gjorde en sån som min väldigt duktige artistkompis som är amerikan. Han gjorde en Krieger och Kola-maskin som vi ställde här. Det här ser ni reflektionen också. Att det reflekteras faktiskt i vattnet. Vi springer runt. Tittar man noga så finns det en del fula grafikartefakter just i kanterna på Krieger och Kola-maskinen också. Där. Men då hoppas att ni inte ser.
Än så länge så är det här ungefär vad den här motorn kan. Men vi har byggt en solid grund här i alla fall. Eller koden innehåller en solid grund, och det är just att den har verkligen fungerande occlusion coding. Det är fräcka med occlusion coding-algoritmen som jag använder är att den kommer att funka på vilka objekt man än stoppar in. Faktum är att saker och ting som döljs bakom den där kommer också automatiskt att plockas bort. Jag har en till faktiskt som jag kom på att vi ska titta på. Det är just själva occlusion coding-algoritmen. Och det är den. Den här visar occlusion coding in effekt. Om du pausar från början. Här har vi alltså den här. Här har vi ritat hela bilden med de riktiga objekten med en gråskala. Här har jag bytt så att svart betyder nära kameran och vitt betyder oändligt långt bort. Och så ser ni gråskala. Det kan vara svårt att se skillnad mellan dem, för att mänskliga ögat kan inte se skillnad på mer än ett fåtal gråskalor. Men egentligen så finns det en gråskalegradient. Det syns om man tittar noga. Att man ser att den bergsryggen faktiskt sträcker sig bortåt. Och här har vi då, det här är min debuggvy som jag använder när jag utvecklar klart för detta. Här har vi då slutresultatet. Här har vi occlusion-mappen i originalformat. Halva formatet, en fjärdedel och det är en åttondel, en sextondel och så vidare ner till en enskild pixel. Och sen då, när jag ska rita ett objekt, säg att den biten skulle vara ett terrängobjekt. Då tar vi det terrängobjektet och testar vi dess sfär mot